Hej och välkommen ska ni vara till min YouTube-kanal. Mitt namn är Frolle och välkomna ska ni vara till en helt ny video här för första gången på troligtvis en vecka när den här videon kommer upp. Idag mår jag jättebra, jag känner att livet är på topp och jag hoppas ni mår riktigt helt underbart. Idag är det dags att fantastiskt fint läsa en liten dikt om varför jag har varit borta och vad jag ska göra för att komma tillbaks. Jag har skrivit ut den på, alltså den är på papper där. Jag har skrivit ner en dikt, vilket också är lite fascinerande med tanke på att jag har skrivit själv. Käften. Tyst. Okej, okay, så då läser vi. Det här kanske blir något återkommande som kommer fler gånger. Det är upp till er, vad tycker ni? Nu kör vi. Det finns dagar då Frolle är väck, gömmer sig i en skog helt näck. Han är AFK och vilsen. Inga videos och subben blir ilsken. Frolle vet vad han ska göra för att förföra en tanke. Han har bara varit den slanke. Försvunnit i jobb och privatliv. Myglat iväg som en sill med digestiv. Men nu ska det bli förändring, ändring, trending. Frolle ska komma tillbaka. Vaka. Baka en kaka. En kaka av video som ska underhålla. Bjuda till skratt. Få folk att molla. Alltså grejen var att underhålla är jävligt svårt att rimma på. Bjuda till skratt och få folk att molla. Jag har ingen aning vad det betyder, men jag har i alla fall skrivit vidare rimmet för att få med det. Att få folk att molla. Punkt, punkt, punkt. Ett påhittat ord är nödvändigt när man ska rimma. För Frolle suger på att rimma. Han är inte ens bra på att simma. Torrsim. Jag behöver jobba med mina rimkunskaper. Ska man återgå till det faktum att allt är på väg tillbaka, så kommer ni kanske få smaka. Dock kommer det smaka annorlunda, då nya koncept och idéer verkar sunda. Om ni inte vill se, kan ni blunda. Eller bara dra. Men inte i snaben, utan i ett snöre. Ditt snöre. Så du kan må bra. Det finns många som vill se live gameplay utan klipper och overlay. Det kommer inte återkomma. Standarden är för hög. Hoppas jag inte sög. Det gjorde jag inte. Jag var bäst. Som en häst. Som nyss vunnit travet och på väg hem för att bada i havet. Men nya videor ska komma. Likt du gjorde igår. Hörs, syns och ses. Det var Frolle här. Oops. Jag fes. Alltså, jag har den här tog en stund att skriva också. Och ändå när jag läser den nu högt för er så inser jag hur jävla dåligt det där var. Okej, nu ska jag stänga av. Men nu vet ni att jag är tillbaks. Vill ni se mer dikter? Jag kan skriva en parodidikt om Ante eller något. Så lämna en kommentar i så fall och skriva vad jag ska skriva dikten om. Eller så tweetar ni åt honom eller något. Puss och kram i alla fall. Jag ska avsluta igen sen. Hörs, syns och ses. Det var Frolle här. Oops. Jag fes. Mamma. Oh damn.